Ja, då tar vi oss an begreppet brott. Och som jag sa inledningsvis så är det en ganska omfattande del av den här lektionsserien att förstå sig på vad begreppet brott innebär. Först när vi har gjort det så kan vi få någon verklig nytta av straffrätten och först då kan vi ta till oss av hur jobbar vi med den juridiska metoden för att lösa ett straffrättsligt problem. Och som ni ser här så kommer den här delen bestå av framförallt sex olika PowerPoint-slides. Där jag i den här delen pratar om den första här. Utifrån både regeringsformen men framförallt brottsbalk. Hur definieras begreppet brott? Sen går jag vidare och pratar om begreppet rekvisit som handlar om hur är ett brott uppbyggt. De olika beståndsdelarna i ett brott. Och sen avslutar jag det med en tredje del som kommer handla om där jag exemplifierar med hur man kan bryta ut sådana här beståndsdelar ur ett brott och studera i små detaljer. Men som sagt var, nej, det var dit att vi skulle. Vad är ett brott? Ja, utifrån brottsbalkens definition, första kapitlet, första paragrafen, brottsbalk. Där står det att brott är en gärning som är beskriven i denna balk eller i en annan lag eller författning och för vilken straff som sägs nedan är föreskrivet. Okej, brott är en gärning. En gärning, det är en handling. Så brott är en handling som är beskriven i denna balk eller i annan lag. Så att brottsbalken innehåller då många brott kan vi utläsa här. Eller annan lag, det finns så kallade specialstrafflagar som innehåller till exempel narkotikastrafflag, den innehåller narkotikabrotten och så vidare. Det står också att ett straff ska vara föreskrivet, det vill säga att det måste framgå utav den här balken eller annan lag eller författning att en viss handling, det vill säga gärningen, får en viss konsekvens, det vill säga straffet. Den straffrättsliga påföljden. Mer om straffen senare står det här. Ja, i den här lektionsserien kommer jag inte prata så supermycket om straffen faktiskt. I första kapitlet i brottsbalken, nu har jag inte paragrafen i huvudet, så kan man också läsa om vilka straffen är. I huvudsak så får vi utgå från att böter och fängelse är de två huvudsakliga straffen. Och det vet vi för att när vi läser om de olika brotten i de olika delarna i brottsbalken. Brottsbalkens andra avdelning innehåller brottskatalogen. Där har vi massvis med brott. Och när vi läser dem så ser vi att en gärning, en handling beskrivs och sen följer ett straff. Och då är det alltid antingen böter eller fängelse eller både och böter eller fängelse. I det sammanhanget kommer vi prata om en straffskala. Från det lindrigaste straffet till det högsta straffet. Men i praktiken så kan ju domstol utdöma helt andra påföljder än böter eller fängelse. Till exempel rättspsykiatrisk vård eller ungdomsvård eller sluten ungdomsvård och villkorlig dom, skyddstillsyn och så vidare. Det pratar jag inte så mycket om i den här kursen faktiskt, utan är man intresserad av det så har jag det i min kriminologikurs. Det har jag också inspelade lektionsserier om där jag fördjupar mig mycket i de olika straffrättsliga påföljderna. Och hur det går till när domstol väljer mellan olika straffrättsliga påföljder. Vad man ska ta med i beaktning då. Så då får ni söka på det på min YouTube-kanal istället. Om ni vill ha mer information om straffen än så här. Ja, och som sagt vad det här faller inom straffrätten. En annan sak som vi också måste känna till för att kunna definiera begreppet brott. Det är begreppet legalitetsprincipen. Som i så många andra tillfällen i juridiken så hänger begreppen ihop på olika sätt. Legalitetsprincipen är alltså en del, skulle jag säga, i begreppsdefinitionen av begreppet brott. Man brukar säga att legalitetsprincipen betyder ungefär inget brott utan lag och inget straff utan brott. Och det här finns definierat i andra kapitlet, 10 § regeringsformen, en av våra 4 svenska grundlagar. Ingen får dömas till straff eller annan brottspåföljd för en gärning som inte var belagd med brottspåföljd när den begicks. Okej. Inget brott utan lag. Alltså, vi kan inte anses ha begått ett brott om vi inte har brutit mot en viss bestämmelse i lag. Och det har vi ju lärt oss redan här innan. Inget straff utan brott.
Ja, men ingen får dömas till ett visst straff om det inte är ett brott man har begått. Det avgörande för om man har begått ett brott eller inte, det är om den gärningen var belagd med straff. Det vill säga om den var straffbar, den gärningen, vid tidpunkten för gärningen. Så när jag begår min straffbara handling, det vill säga den straffbara gärningen, när jag begår den handlingen, så just då måste det finnas en bestämmelse i strafflag om att det här är en handling som är ett brott och det finns ett visst straff till det. Om jag idag begår en gärning som imorgon blir ett brott, som imorgon förs in i till exempel brottsbalken som ett brott, då har jag inte begått ett brott. Det framgår av legalitetsprincipen. En tokviktig princip i en demokrati, kan jag tycka. Annars kan man ju bara spekulera hur makten hade kunnat missbruka, slänga folk i fängelse sådär hur som helst för saker som de gjorde för länge sedan, och så hittar man på ett nytt brott för att man vill kasta någon meningsmotståndare i fängelse eller sådär. Är man mer intresserad av det här, så har jag lektionsserier i grundlagsreglerad demokrati. När jag pratar konstitutionell rätt, då sätter jag in legalitetsprincipen i ett demokratisammanhang på ett tydligare sätt. Så då kan man söka efter det. Jag tror att den typ heter grundlagsreglerad demokrati eller konstitutionell rätt eller något sånt. Ja, nu ska jag inte fastna på det. Detta är den första delen i begreppsdefinitionen av begreppet brott. Jag kommer snart fortsätta med brottets olika beståndsdelar, de så kallade rekvisiten.